hoppas att det är tillåtet att vara lite allvarlig för en gångs skull. Titt som tätt så finns det gudstroende som sätter ner foten i frågan om homosexualitet. Och det är alltid samma veva, någon insändare med 40 000 miljarder signaturer som säger att homosexualitet är synd, och det följs upp av något debattprogram där de vill surfa på hetluften ifrån den diskussionen som efterföljer. Och när Guds män gjort bort sig i tv anklagas vi andra för att vara inkompetenta i någon dum kristen ledare. Vi är alla syndare. Även om jag inte accepterar det religiösa konceptet med synd, så borde ju det betyda att homosexuella inte behöver nämnas speciellt.